Mä oon meidän konehis. Hankamon konehis. Sinne voidaan ihan odottaa. Hissen on puuttele. Alltså dörren. Alltså vad säger jag? Jag menar trapphuset har porttelefon. Så det är min enda chans. Hissen är mig 1980 och 4448 1980. Det är inte så många hissen som jag har sitt med. Det som är från 1980 som jag tagit bilder på. Här är Kone och Inspektor. Den är i bra skick den här. En halv gammal hiss det här. Det fungerar fint. Hissen är då byggd 1980. Jättefin. Det är någon som har skrapat men inte gör så mycket. Hissen är ju ändå 29 år gammal nu. Så den kan inte vara helt som det är. Så den är bra skick nu den här. Fin pappa är det. Långsamt för tjuvvåningar. Men jag den studsar lite. Men den fungerar fint ändå. Annars den är hissen. Det är H44482. Fyra personer till 125 kilogram. Då måste jag gå. Asun toi Kupittaan kartano. Tehän ei Stellan kautta otti tuo. Otti tuo. Hissen ei pitkä, eli hyösen ei pitkä, mittoon otti. Ja se yritetään vaan sun mittoon otti tähän.